Då ska jag ta och illustrera den här talföljden 1, 4, 9, 16, 25 med geometriska figurer. Jag börjar med första här då och bara göra en sån här boll. 4, då gör jag en, 2 och så gör jag 2 stycken ovanför. 1 och 2. 9, då gör jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sen gör jag 16. Då blir det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 sådär. Och 25, så får vi göra 5 gånger 5 då. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 och 25. Sådär. Då har jag illustrerat den här talföljden då.